vilken stol du hittar, Rico. Nej. Hej, grabben. Hej, kungen. Fina. Hej, den och vita mys är ihop. Är ni mys? Är ni mys ihop? Mm. Lajsa, hej hej. Går vi in lilla Finn? Kom med Finn. Hej Finn. Vixen, mår du till välkomnande? Hej Finn. Finn är glad. Plexus. Nej, gudan. Glad fan. Rött fin. Du har tyckt det gott. Här då, kolla. Vill du leka? Leker. Ja, fick du den för en gångs skull?